Kriminalvården ska tredubbla antalet fängelseplatser på tio år. I Tidöavtalet planerar regeringen och Sverigedemokraterna för kraftiga straffskärpningar i Sverige för att komma åt den organiserade brottsligheten vilket beräknas öka trycket rejält på den redan hårt belastade kriminalvården. Så sent som i november konstaterade myndighetens generaldirektör Martin Holmgren i SVTs intervjuprogram 30 minuter att Kriminalvården inte kommer att kunna byggas ut i samma takt som Tidöavtalet kräver. Men nu meddelar myndigheten i sin kapacitetsrapport för 2024 till 2033 att en historiskt kraftfull utbyggnad väntas från dagens 9 000 anstalt och häktesplatser i Sverige till 27 000 vilket innebär en tredubbling på tio år. I kapacitetsrapporten bedömer Kriminalvården att avtalets reformer kan tänkas leda till ett platsbehov 2033 på 5000 häktesplatser och 33 000 anstaltsplatser. Men enligt Susanne Vedin, som är direktör för anstalt, häkte och frivård, är en tredubbling det som bedöms vara möjligt att genomföra i nuläget. I rapporten föreslår Kriminalvården därför även ett antal alternativa lösningar för att få fram fler fängelseplatser på kort tid. Bland annat att hyra platser utomlands, hyra andra fastigheter eller använda sig av fängelsefartyg men också att öka användningen av elektronisk övervakning och att dömda skulle kunna ställas i en soningskö i väntan på sitt straff. Den planerade utbyggnaden beräknas leda till ett kraftigt ökat anslagsbehov för kriminalvården från drygt 18 miljarder kronor nästa år till drygt 40 miljarder kronor 2033.